Egentligen, alltså det jag egentligen kommer ta med mig, det är nog mer det där positivt att man kan det man vill. Alltså för han betonar väl lite grann att du ska göra det du vill och tänka vad är du bra på. Mm. Lite så. Och, alltså, så jag tänker lite, jag kommer ta med mig lite grann att just nu känner jag mig lite vilsen i vad jag vill och jag håller på att söka massa jobb och sådär, men att jag ska tänka vad är jag bra på, vad vill jag? Mm. Förstår ni? Ja, absolut. Jättebra. Liksom. Tack så mycket. Sådär. Så det kändes väl lite inspirerande så. Ja.